it's gonna be a long night. Woo! Yeah, let's go. Look, look, look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. En Volvo 740. 91 årsmodell, turbo original. Men numera inte så mycket original kvar. Jag skruvade på precis allting från början. Den var original när jag köpte den. Men ja, som sagt, inte mycket original kvar. Förutom bakaxeln då. Som lär väl bytas framöver. Mm. Vad händer här framme? Ja, en LM7 från 02, en Tahoe, som jag har renoverat. Det är, ja, köpt i stort sett allt från PPF, vad man kan tänkas behöva för att bygga en sån här. Så det är original kolvar och stakar, men resten är fixat. Så det är värre kam, ventil, allt som har med ventiler och styrningar och allt gjort sånt. Ja. Mm. Turbo? Jajamän. Två Kina turbos, T70s. För att spara lite pengar. Någonstans måste man ju lugna sig. Jag sparade in på de här rackarna också, men köpte de Kina wastegates. De tålde inte ens mappningen innan de. Nej. Nu sitter det as där. Men du kör inte så mycket tryck då, eller? Jag laddar 1,33 bar. Precis. Och då är det inga problem med Kina turbo. Nej, nej. De här laddar ju på som bara den. Ja. Det hoppas jag att de gör länge tid framöver. För bilen är ju mappad, va, sa du? Jajamän. Mappad hos Svep, svensk prestanda. Till 861 häst och 1005 newton. Är det i motor eller på hjul? Det är på hubbarna. Fy fan. Så det är väl en bit över 900 i motorn och 1100 i hybrid. Det är lagom. Ja, jo. Det är mer än man behöver. Det sätter mer stopp i huvudet än, ja, precis, än bilen. Ja, så, jo. Spännande. Mm. Och växellådan? Det är en Lexus IS250. Från bakaxeldelar ett helt kit. Jag köpte med värstingkoppling, svänghjul, hela det. En sexväxlad manuell låda som faktiskt är lite special. Det är en som adapterplatta, så jag använder original svep men original Lexus-resten. Så den går liksom att kapa isär och skruva ihop. Hm. Så det är väldigt praktiskt. Och om jag skulle rasa, peppar peppar att jag inte gör det, men då kan jag bara köpa en sån originallåda, fimpa av den och skruva ihop det. Ja, perfekt. Så behöver vi inte ens svetsa. Ja, det är perfekt. Mm. Jajamän. Kopplingen nämnde jag. Det är en 240 mm tvåskivig Tenacci. Med sintelameller. 1800 newton skulle den stå pall för. Ja. Det är nära. Det är inte nära. Jag hoppas jag inte. Ska jag över 1000 häst någon gång i framtiden, då kanske, då är väl det 1400 newton någonting. Ja, med tanke på att du bara kör en 33 bar på 800 plus, så ja. Fan, tänk att ladda 2 bar. Ja, men 2 bar, då händer det grejer. Vi har ju alltid skämtat lite om så att alltså gay boost, allt under 2 bar. Men den, ja, jag skyller på att jag har 2 turbos, så jag får väl räkna så istället. Ja, precis. Jaha, framvagn då, det är väl stock, ja, eller? Typ. Det är
bredare länkarmar och ja, stora kittet, det vanliga. TXR eller? Nej, det är faktiskt lite hemgjort kan man väl säga. Okay. Inte, det är vattenskuret, det ser ju i stort sett precis likadant. Fränt. E46 coils i fram. Mm. Billigast jag hitta. Egenbyggda topplagringar. Funkar jättebra. Ja. Aldrig justerat det. Jag kopierade något som redan fanns att köpa. Okej. Okay. Ser man där också, sprinklersystem. Ja, det hade du kanske. Mm. Ja. Det lyckades du nästan filma med där. Ja, nu ser jag. Doser i torpedväggen och två där. Ja, det är fan bra. Ja, det, som sagt, man ser på min huvud att jag har redan tänt på en motor en gång. Det var inte den här utan en tidigare 16-ventilsmotor. Och då är man inte så kaxig, då hade jag bara pulver. Så då fick jag ju pulver och det där sitter ju för evigt. Ja. Nu har jag lackat om motorn, men motorrummet. Men innan dess, det där satt jag överallt i alla skarvar. Och... Men om man säger så här då, varför bytte du? Ja, jag köpte den här motorn av en jag känner i särplockad för 2 år sedan. Och han tyckte att, ja men lägg av med det där 16 ventiler, jag har ju rasat lite här och där och så. Men köp riktigt, du ska ha V8, det är en stor motor liksom. Och bara, okej då. Så gick jag och köpte den där. Sen stod den längst in i garaget. Körde jag vidare med min gamla motor och funkade så pass bra så jag körde så. Men sen sålde av ett och såg till att nu ska jag ha det här. Ja. Så det blev så. Fränt. Mm. Då är vi klara här framme då. Ja. Det är rätt snyggt inne i bilen faktiskt, måste jag säga. Ja, tack. Ja, det, även om det inte är original så ser det så gott som original ut. Ja, men det är cleant. Mm. Så jag går in här, du går in där borta. Jajamän. Här med lite lampor här så lyses upp. Mm. Så ja, som sagt, det är ser ut som original, men om man kollar ner lite här så jag fick ju bredda en hel del. Den här är ju breddad så växellådan och motorn kan förflytta så långt bak som det är gjort. Så det är väldigt upptaget och även isvetsat 5 mm sprängskydd där då, för svepet. Och det är bra. Mm. Annars, ja, det är bara panelen. Elsystem, allting är omgjort. Vad kör du? Max? Max ECU Race. Yes. Det. Så jag har EGT på varje cylinder. Oljetryck, oljetemp, allt. Bränsletryck, flexfuel, you name it. Köpte allt av min kära mappare. Svep. Hur bra som helst. Funkar kalas. Mm. Gör det. Och lite annorlunda dörrsträvar också. Ja. Nej, borttagbart. Jag är... Är det borttagbart? Ja, precis. Det är därför de är skruvade där. Titta där. Och det är för att reglerna säger emot sig lite. Om man ska regga bilen, då måste burens... Den här var typ under höftkulan. Mm. Medan om man ska vagnsbesikta, då måste den vara över höftkulan. Så det säger emot sig själv. Liksom. Så därför gjorde jag borttagbara. För då kan jag ju ha den här när man... Ja, alltid förutom... Om man skulle regga då får man ta bort. Mm. Det är därför du inte har öronstolar. Ja, precis. Men det kanske inte har varit en tanke heller. Nej, det är lite jobbigt att se tycker jag. Jag brukar ändå bilen en del. Och då är det skönt att ha vanliga. Men bälten och allt sånt. Jag har byggt buren själv. Jaså? Då var det jävligt bra jobb måste jag säga det. Ja. Jag trodde faktiskt det var... Eller ja. Det är ju en... Jag har inte bockat rörerna, det ljuger jag. Jag har köpt en sats. Men har gjort resten själv. Man får ju bocka lite liksom. Jo men alltså, du har ju mätt och svetsat och... Ja. Då har du ju typ byggt buren själv. Ja. Alltså det är väl en... Då var det ju godkänd driftingbur, men nu är det några stag som saknas för att den skulle vara helt godkänd. Ja, det saknades ett. Toyotas stag och huvudbågens kryss. Annars, ja. Och kanske att jag måste bygga om de här. Jag vet du har faktiskt inte krysset, nej. Nej, precis. Det är bara det bakre. Mm. Men annars så, ja, trycka. Egenbyggt. Spakställ, egenbyggt. Med en maskot. Ja, han hetsapan. Hetsapan. Han är med. Fy fan. Så ja, padda. För att se allt.
Och vanliga mätarhuset, det sitter mest där för att det ser fint ut. De används inte? Nej, det finns ingenting här bakom. Nej, okej, okej. Det enda som lyser upp, det är den här lilla ljuspanelen. Jaha, titta där. Det är knappsats och styrlampor och allt. Snyggt. Har det där startknappen eller? Nej? Nej, det vrider man rakt på här bara. Men, okay. Men för att starta lampor och ja, allt. Men den blåa, vad är den till för? Det är justera bromsvågen. Okej, okay. Fan vad spännande. Ja. Grenrör och så var lite för stort för att ha den där original. Så där ser det ut. Original gaspedal, men resten är OBP. Och det är vettiga grejer. Ja, köpt. Nå, med cylindrarna hitåt, så fick bygga lite och ha med. Mm. Men sitter i original infästningspunkter, så det är bra. Ja. Går att skruva bort och byta om det skulle vara så. Perfekt. Mm. Men vad då är tanken att kanske tävla i framtiden? Jag tror den här bilen har jag nog förbrukat med tanke på att jag har kapat i golv för att få dit större avgassystem och grejer. Och den här kanske inte är byggd helt enligt de här måtten och... Nej, eller jo, den här är det. Alltså jag har... Torpedväggen? Ja. Nej, vad säger jag? Tunneln, precis. Jag har byggt enligt reglementet där jag tycker att det ska vara enligt reglementet. Där, alltså, de vettiga sakerna kan man säga. Precis. Kapa i golvet, anser jag, det spelar ingen roll för om jag ska ha ett större avgassystem. Det är inget som, för min säkerhet. Det är lite tydligare bakom sen när vi öppnar, men... Ja. Ja, men då går vi bak då. Ja. Jag har tittat öppningsbart och grejer. För fan vad vettigt. Ja, det är original. Kylaren i bak. Du, vad vettigt det här var. Mm. Jag köpte den största Chevrolet-kylaren jag hittade och svetsade om så som jag vill ha den. Även bränslekylaren där i ser man. Jaha, bränsle. En liten svart rackare där. Jaha. Så om jag tänder här. Då ser man även soppasystemet där bak. Batteri. Sen är det originaltank nere. Med en Valbro 302-pump. Sen två Speeding Black E85-pumpar i den där catchen. Ja, de är fina. Mm. Jo, det är för 1600 häst någonting. Så ja, det ska vara halvvägs. Ja. Nej, så funkar sjukt bra. Som sagt, BTR har jag i bak här. Flexfuel-sensor som jag nämnde tidigare. Mm. Jaha, ja. Fan vad smart. Mm. Så du kan skifta lite. Ja, precis. Och för det är väl inte vettigt att köra 85 jämnt? Nej. Även om jag i stort sett gör det hela tiden så kan det vara bra. När jag ändå köpte allt, då... Ja, priserna går upp snart ska vi se. Ja. Säkert. Jag har lagt så mycket pengar så det spelade ingen roll om jag köpte en sån där liten givare också. Alltså, det där är en kul grej, pengarfrågan. Alltså, en ungefärlig summa, vad kostar det att bygga sånt här i Jössesbygge? För du har ju ändå inte snålat. Nej, jag har köpt... Det är rätt mycket, eller hur? Ja, alltså... Vi snackar en årslön. Mer. Ja, det är säkert en 200 000. Ja. Jag vill inte tänka... Jag har sparat stort sett alla kvitton, men... Jaha, ja, det är fan ovanligt att folk gör faktiskt. Jag har en tjock perm, den är tjockare än vad jag vill räkna. Ja, som ni hör, ni som ska bygga, förbered er. Ja, som sagt, nu, jag har rasat mycket genom åren och bytt lager. Det har varit topplockspackningar och allt, jag flyger grejer liksom. Men nu, den här rackan, det ska funka. Nog att jag kör bakaxeln i originalen så länge, men det är en så här... Men vadå, ja. De håller ju för hur mycket som helst ibland. Ja, det är väl konstigt. Så länge jag kanske sätter på några riktiga dundermackor 265 R-däck här bak, så det är väl då det kanske... Ja, då är det hej då. Börja säga hej då, men... Men det här gillar jag. Hur du har gjort konstruktionen. Det här är fan... Jo, det är nog första gången jag ser det här faktiskt. Den här konstruktionen, den var vettig. Mm. Så det är ju kåpa på ovansidan, tar in här. Sen är det dubbla originalfläktar under. Funkar sjukt bra. Inte... Ja, titta där. Ingen värmeproblem. Men vad i helvete, dubbla rör? Ja, det är spännande. En liten rörkastare det där. Ah! Haha, så, vilken fuling. Även om V8 med ett avgasrör, men två. Så det kanske syns lite senare eventuellt. Ja, det var ju spännande lösningar. Mm. Det var också första gången jag ser det. Enklast möjliga. Jag har byggt tidigare också med dubbla rör ut. Och jag tycker det är vägen. Det ska vara lätt och enkelt att komma åt. Så precis. Bara en sån där liten
Det tror jag är det som behövs. Mm. Jag antar att det här är egen plånbok. Det är bara egen plånbok där. Ja. Jag har stackars plånboken att tacka. Och, och snälla kompisar som hjälpt till säkert. Precis. Kompisar och där jag får svetsa. Och ja, men precis. Jag har ingen egen tidsvets. Och ja, det... Jag får vara på en kompis firma. Mm. Det är bra. Ja, det är schysst. Nej, men då är det ju dags för något annat. Ja. Perfekt. Grym. Ja, hörni, vi var inte färdiga. Vi glömde det exteriöra. Ja, det är ju formen av en originalbil, men jag har dragit ut lite här och där. Dels en fet vinge i bak, som jag gillar. Har glasfibrat den själv. Men även plåtbreddad. Samt några fetare trösklar som jag byggt själv också. Plåt. De passar in jävligt bra måste jag säga. Ja, jag är sjukt nöjd. De gjorde sig otroligt bra. Den är väl 5 cm bredare än original. Original fortsätter ju bara ner här. Just det. Men ja, som man ser, dörren följer ut ända hit. Ja, så 5 cm har jag skurit upp hela värtes och dragit ut liksom. Det syns tydligt här, längs med kanten. Där, vad filmar jag på hörni? Shit. Där har vi jag. Så. Ja, det är fan mycket alltså. Mm. Nej, jag är sjukt nöjd hur det ser ut. Ja, och den här bulan då? Ja, under den där går avgassystemet. Men den där tunneln är för kylledningarna. Så det går 40 mm rör fram hit ungefär. Och sen slangar upp i bak, fram och bak. Så 40 mm. Någon djävulska slangar jag hitta. Ja, jag såg det. Det var de som är fram, va? Ja, precis. Några riktiga maskar. Ja. Funkar jättebra. Kylningen. Det var de här, hörni. Som sagt. Och plåtbreddat. Ja, fram. Här är det faktiskt... de här rackarna, de står man lite så här och gör emellanåt. Så ordnar de upp sig. Bonmek? Nej. Nej, jag skojar bara. Det är hålla på kap och grej. Det här, det funkar ju lika bra. Det blir lite skevt med dörren här, men det är snyggt. Hela världen. Det kommer ut luft då. Perfekt. Ja, det är väl bra. Nu tar vi något annat. Ja. Helvete!